Vi blir vad vi äter, alltså rent bokstavligt. Det, min kropp består av det jag har ätit den senaste tiden, för att maten jag äter och det jag dricker är inte bara kalorier som går in och ut. Det är inte som att jag är en bil som fyller med bensin och bensinen förbränns, utan det, de näringsämnen jag får i mig är de byggstenar som sen bygger upp min kropp. Så att min kropp består de facto av det jag har ätit. Med den insikten kan man fundera på, vad äter jag egentligen? och Det här avsnittet handlar om just det, om olika typer av dieter, men även vad som händer när man inte äter. Vi pratar om hur kroppen reagerar under fasta. och Vi tar upp de vanligaste kostalternativen man kan ha och vad som händer i kroppen med det. Men vi lägger också fram en ny forskning som handlar om ett lite enklare sätt att fasta på, som har otroligt intressanta resultat.